God morgon. Idag är det torsdag och jag tänkte att ni skulle få hänga med till jobbet. För det var alltså över 5 månader sedan som jag gjorde en vlogg från trimmet. Det är jättelång tid. Idag har vi en väldigt fullspäckad dag. Så jag tänker det kanske blir ganska kul att hänga med. Och jag tror anledningen till varför jag inte har filmat så mycket trimmet-vloggar är för att jag har varit väldigt fokuserad på de 2 tjejerna som jag har hos mig. Jag håller på att lära upp 2 stycken. Och det har varit liksom väldigt mycket fokus på dem såklart. Och jag vill inte liksom fokusera mer på vloggandet än dem. Men nu börjar de bli ganska självgående båda 2. Så nu tänker jag, nu tar vi med kameran och filmar lite hundar. Kul. Jag ska göra en så här brieost toast. Alltså så himla gott. Jag vet inte om ni också är såna här som får någon dille på någonting och så käkar ni det typ 10 dagar i sträck tills ni har tröttnat på det. För så är jag. Just nu är det brieost toast som gäller. Nästa vecka är det något annat. Sitt. Varsågod. Där, nu är klockan 7:45. Jag går en liten sväng med hundarna. De får springa lite lösa. Ofta så börjar vi klockan 9 på hundtrimmet. Vi brukar jobba 9 till 4 ungefär. När vi slutar är lite beroende på vilken hund vi har in och sådär. Men oftast 9 till 4 plus minus 0. Så jag ställer alltid klockan på 7, men nu senaste tiden har jag verkligen haft väldigt svårt både för att sova, alltså somna på kvällarna, och sen även att jag vaknar tidigt. Så jag vaknar oftast vid 6. Gjorde jag även idag, kunde inte sova något mer så att jag gick upp, men egentligen det är bara bra, då kan jag gå en liten längre sväng med hundarna, och idag är det en väldigt lång dag så då är det lika bra att verkligen passa på då att de får springa av sig ordentligt nu på morgonen. Nu när jag har flyttat så tar det ju typ 1/4 att åka till jobbet. Alltså det är ju verkligen inte farligt, men det tar ändå en stund att åka. Men det som är bra här nu där jag bor är att det finns så sjukt mycket bra skog att gå i. Det är liksom bara en promenad på 3 minuter, sen är jag liksom i skogen och det finns så mycket fina stigar. Och ja, det är verkligen skitbra. Speciellt för oss med hundar. Hej Pasky! Hej! Kom då, jag är glad! Har vi gjort en mynta då? Mynta! Där kommer du. Full rulle! Va? Är det full rulle? Ja! Spring då! Och spring! Spring, spring, spring! Upp! Oj! Kan du hoppa upp? Hopp då! Hopp upp! Hopp! Oj! Kan du inte? Nej. Nej.
Bra, duktig tjej! Oj! Morgonjumpa. Wow! Oj, hörni! Kom! För er som inte hänger med på Instagram och sådär undrar ju säkert nu vart Kina är. Och det är ju så att han är på test i en ny familj. Det verkar gå jättebra. Det är verkligen, jag tror verkligen på det här och det känns väldigt rätt. Det är ju såklart väldigt, väldigt blandade känslor. Och det kommer det alltid vara. Det kommer alltid vara ett av de jobbigaste besluten jag har tagit. Men så som det verkar just nu så kommer han att bli kvar där. Skittufft. Men samtidigt så mår jag bättre. Han mår bättre. Det har blivit betydligt lättare för mig. Både på jobbet och i vardagen. Det är så läget är. Han är liksom inte överskriven eller någonting. Det är fortfarande min hund. Han kommer fortfarande vara på test en bra period till. För att jag vill verkligen veta att det här är 100% att det funkar. Men så är läget i alla fall. Jag vill ändå bara uppdatera lite snabbt. Även fast jag inte går in på så mycket detaljer. Och det kommer jag inte göra heller. Men jag vill ändå att ni ska veta läget liksom. Ja, se. Åh, alltså gott. Okej, blocka dem bara. Du, jag har tappat mig rejält. Nej. Jag tackar ja till det där eventet nästa onsdag. Ja. Tänkte att det börjar 8:30. Ja, släpp hem. Vi slutar typ 6 här på tisdagen. Tänkte jag, då åker jag efter jobbet in till Stockholm och tar in på hotell. Ja. Finns det några hotellrum? Nej, inte ett enda. Men det måste ju. Nej, jag ringde. Nej, men jag kollade på typ 3 stycken. Jag ringde till Scandic. Ja. Inga. Alltså det finns inga rum nästa vecka på onsdag. Va? Nej. Men ska det vara något? Jag vet inte. Alltså, alla ska på. Alla ska på. Nej, men alltså så jag vet inte vad jag ska göra. Jag får men, typ åka hemifrån 5-6 i sådana fall. Nej, men du får väl bo i Uppsala då? Alltså, ta hotell i Uppsala. Det är ju smart. Ta precis där vi tog stationen. Det är fan smart. Det är väl också Scandic, tror jag. Ja, där var du smart. Ja, testa. Det är obehagligt. Tycker du? Ja. Tyckte du det var obehagligt när du kollade på filmen också? Nej, det var inte obehagligt. Ja, ändå nice. Ja. Jag ska bli fan åkord. Vi är det. First impression. Ja. Den var god. Strawberry lemonade. Bra review. Ja, det här är ingen sponsrat eller något, det här är ärliga åsikter. Ludde, keyshound, urfällning, mycket jobb kan vi säga. Men det är inte jag som ska göra det. Det är du. Det är jag. Och Emilia. Jag ska göra annat. Det blir kul för er här. Det blir jätteroligt. Hej. Vill du komma? Ska Elton bada? Ja. Varsågod. Mm.
Så nu ska vi börja klippa Elton och han klipps med 22 cm. Du behöver inte juxa på mig. Nej. Usch. Nej. Nej, sluta. Oj. Har du lust att ge mig min effileringsfax sen? Sen? Nej, men alltså sen om du vill gå och hämta den. Jaha, är den inte här? Nej, precis. Nej, jag behöver inte ha att du ger mig den här. Så nidig är jag inte. Se. Jäklar, vilken skillnad. Wow. Vilket jäkla jobb ni har gjort. Skitbra ju. Jag har jättebra jobbat, verkligen. Så, är du klar? Förlåt. Ja. Men det kan du ställa in. Det har visat, eller hur? Ja, men det blev inte så bra när jag gjorde det. Gjorde du inte? Nej, det funkar typ inte. Skönsång. Hej. Och det är den där jag kallar för lilla marsvin. Ju. Oh, jag tycker han ser ut som ett marsvin. Jag vet inte. Hej. Rädda mig. Tjejerna badar, Ville och Sigge, deras egna klipphundar för dagen. De håller på att lära sig så att de är inbokade på elevklipp. Ja, dagen rullar på, alltså det är mycket att göra idag, men jag är glad över att morgonen ändå gick så pass smidigt som den gjorde. För när den här kishounden kom in så bara, oj, det var väldigt mycket mer jobb än vad jag trodde. Men tjejerna skötte det skitbra så att det gick undan ändå. Vi hann klart i tid. Ja. Så de ska göra Ville och Sigge. Jag har en liten pudel som kommer och ska klippa sig. Ett blodklipp har jag först också. Så jag ska en pudel och sen ska jag göra en cocker spaniel. Första gången också. Så det blir spännande att se vad det är för något. Det kan vara
vad som helst, man vet aldrig. Det är i alla fall väldigt skönt när det händer saker hela tiden, när det liksom är full rulle. Men det får inte bli för mycket, det är bara det. Hej Pu! Tjena! En gammal gubbe! Ja. Det är jättehäftigt. Kommer jag här igen och kollar. Alltså. Kolla läget. Yes. Titta. Ja, vin du börjar bli. Jo. Och... Hello. Jäkla. Smutsa ner. Ja. Hur är det för dig då, Emilia? Det ska bra. Titta. Ska man spara öronen eller? Vi kan toppa. Ja, toppa bara. Dem lite grann. Runda till dem lite. Mm. Men behåll ganska mycket av längden ändå. Är du klar? Ja. Är du nöjd med nya frisyren? Ja. Ni är jättefina. Wow. Är du söt? Ja, men det är svårt. Det går inte att göra så mycket. Jag tycker att du får till det bra. Ja. De är liksom lite... De passar inte riktigt in i hans huvud eller liksom form. De står upp så väldigt. Men det är så himla stora också. Sa du köttbulle? Du tror hon kan det? Hej. Tjena. Va? Hej. Ska du bli snygg? Ja. Ja. Va? Jag kommer börja med att grovklippa innan badet så sparar lite tid. Thank you.
Det känns verkligen i kroppen när man har jobbat så här mycket. Det har verkligen dagarna gått i ett. Det har varit full rulle. Jag har gjort lite pyttipanna. Ska kolla på senaste avsnittet av Robinson. Och sen så ska jag väl försöka ta en promenad med hundarna. Och sen blir det nog sängen efter det för att jag är trött. Nu skrev en tjej till mig och frågade om jag ville gå på en promenad med hennes hundar. Eller ja, tillsammans med henne och hennes hundar. Och det var väldigt lägligt för att jag behöver verkligen gå ut med mina. Men jag hade inte riktigt motivationen. Men nu fick jag det i alla fall, så det är skönt. Ibland kan man bara ha någon bara med sig liksom. Vi var ute och gick igår också faktiskt. För första gången, jättekul. Hon har också Sheltie och även Collie. Väldigt kul att få nya bekantskaper liksom via hundarna. Och vi bor också grannar typ, mer eller mindre. Hon bor bara längre ner på gatan. Så det är jättesmidigt att bara kunna ta en liten kvällspromenad tillsammans liksom. Mm. Stora tjejen. Har vi den sista då, där borta. Ingen som vill leka med mig eller liksom. Nej, vad tråkigt. Oh, jävla skit. Jag ska ju fan livrädd. Men mynta spring lite då. Man kan. Nej. Jag vet inte hur man gör. Oj, sådär. En och en halv timmes promenad blev det. Det är väl bra jobbat efter den här arbetsdagen. Herregud, skönt. Då slipper jag tänka på hundarna mer idag. Nu ska jag bara ta mig en dusch. För imorgon så ska jag tatuera mig. Jag ska åka in till Stockholm och tatuera mig. Jag ska göra en späckhuggare här. Lite nervös för jag tror att det kommer göra jätteont. Jag kan lägga in en bild för jag kommer inte hinna redigera den här vloggen tills imorgon. Så jag slänger in en bild här på hur den blev. Och så kan jag skriva smärtskalan. Hur pass ont det gjorde. Tack så mycket för att ni har hängt med. Jag hoppas ni har tyckt det har varit kul att hänga med en dag på jobbet. Så ses vi. När vi ses. Hej då!